Hejsan. Hej på dig. Du ligger bland de sista i Vasaloppet. Och... ja, och du... Hur känns det för dig? Ja, det är besvärligt just nu. Men du ser fram emot hela loppet, antar jag? Ja, det hoppas jag verkligen. Vi får väl se om jag kommer till morgonen för egen maskin eller med ambulans. Ja, men vad siktar du på för tid då? Tid? Ja, det är 12 timmar så gäller det, va? Ja, en timme sa du. En timme? Nej, för fan. Det är... Ta mig runt i huvudmålet. Okej, ja, det låter bra. Lycka till. Tack så mycket, du. Hej.